Bom, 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 bom. Oh! Tjena, tjena, zoerackar! Välkommen tillbaka till Firewatch. Där vi letar efter något. Fel jäkla knapp. Jag vet inte riktigt var vi... Yeah, these guys are gone. I found where they were sitting around before getting picked up. Vet inte riktigt vad vi letar efter eller ens varför. I found an axe. If one of the crew left it, that thing is actually called a Pulaski. It looks like an axe to me. This thing will be a huge help. For both getting through the backcountry and getting through that fence. Oh, vi har... What? That fence? Hey, Dee, they left something behind. It's like a memo from their boss. Har hon inte... Anything of note? Eller har jag missat kanske? Next few days, dropping into the thoroughfare on behalf of Dr. Simmons at Wapiti Station. Wapiti, Wapiti Station? Holy crap. Keep reading. Oh, I just thought I would maybe, you know, stop there, let the mystery percolate. My mother always said I would need someone who'd give me a taste of my own medicine. They're running a research site out there. He was worried about wildfires. Someone research. Is writing down our conversations. Mm-hmm. And now we find out there's a research site out here that we don't know about. What are they researching? Oh, you know, probably just horned toads. And the Wapiti Station clipboard with our conversations on it is just what, recreation for them? Ja, men glöm inte att jag inte letar på dig. Is obviously up to something. I'm freaking out here. At least we know there is something real happening behind that fence. I think that we should consider that. Maybe this is all just a coincidence, but my gut says that there is something bad going on. Mm-hmm. What fun? What fun? Hey. So what's next? Well, I've got an axe, so I can figure out a way to get over the ravine and back towards the site. Sounds good. Check in when you can, and keep an eye out for anyone following you. What? Following me? Skräm inte nu, flicka lilla. Keep. Yeah. Wapiti Meadow. Nu ska vi se. Vi är... Där. Ja. Och... vi ska till... Skojar de med mig? En halv... fucking... mil... bort. Jag vet inte ens om jag gått rätt håll för att jag orkar inte. Nu ska vi se. Vi går... Där är söder, norr. Kan vi komma ut norrut? Nej, vi ska västerut. Och så är det... Okej, okay. Ja. Pjunk! Pjunk! nu vet jag vad yxan är till för! Men... ja, vi är fortfarande kvar. Där nere. Och de gör det ju inte lätt för mig. Nej, nu är jag en woodhuggare också. Alltså, detta är ju Minecraft all over. Timber! Var det allt? Hopp. Ta det lugnt. Oj. Okay, so let's assume we're being tailed, or you are, at least. Where are you right now? Just on my way back, in and out of trees, in the middle of nowhere. Do you see anybody? No, definitely not. All right. So, tell me what you think of this. Okay, hon sa precis. What? Did you just cough? Nej. Did you just cough? Oh, fuck.
There isn't any way someone, like, another lookout could be on this line, is there? No. Not without tapping our radios. Well, what about when I heard you talking to someone else? I just left your line open. That's not what this is. Get in your tower, shut the door. Don't leave, and don't use your radio. I'll call you. Understand? I will call you. Men jag litar inte på henne! Fuck! Oh, Jesus! Pooping! Thoroughfare Tower, this is Two Forks calling you for the, 50th time today. The big fire continues to move in a southerly fashion. Delilah, for fuck's sake, answer your radio. Hello, sunshine. Lita inte på henne. What can I do you for? Varför får jag en achievement när... I didn't sleep a wink last night and I've been going crazy for the past 6 hours of sunup. How are you so chipper? Mm-hmm. Well, it's a new day. It's a new day. Maybe I am actually asleep right now. Maybe I didn't stay up all night knowing that someone is... I actually slept just great. Okay. What? By the way, I was wondering if your Flora of the Shoshone info poster was still up inside your tower? What? It's just protocol that those stay up. You know, info about your tower, the surrounding tree species, etc. All right. Vilken? Just, you know, have a look at it. Make sure it's in ship shape. Okay. So. Okay, yeah, it's up. Why are you acting like this? Mm-hmm. Great. Just wonderful. Do you see the tree in the top row, second from the left? Sure. No. You don't need to tell me. Just, internalize it. It's a great tree. And there's an area called, that tree's name in your sector that maybe you should take a midday hike to. Maybe. Kort om någonting. Yeah, okay. Maybe I should go for a hike. Nothing like an afternoon in the Rockies, I tell ya. Radio me the moment you get there. Okay. Så att... Hej! Hej! Varför har han inte ringen på sig? Sugehuvud, som man säger på skånska. Men vad sa Cotton? Cottonwood Creek. Jag ska söderut. Alltså, det är jävla mysterium det här. Cotton. En hatt. Får jag ta den på mig längre? Jo, klart jag tar. Nu är det ju så att det fortfarande brinner väldigt massa. Oh, the big fire isn't going anywhere, huh? No, that's why those guys came out to burn that line. It's at the stage where all we can do is pay attention to it. They're not gonna try to put it out? Not yet, apparently. Mm-hmm. Och jag ska... söderut. Jag vet inte var söderut. Kanske jag skulle kolla. Jag visste bara att jag skulle... nästan skitsamma. Nästan skitsamma söderut. Men så... alltså, det här är klumpiga jävla gubben. Nu svor jag! Förlåt! Nu blev det en svordom! Ja, nu får jag lägga pengar i burken. Vilken burk pratar du om, Swedak? Ja, den påhittade burken som jag lägger pengar i varje gång jag svär. Um.
Är jag på väg rätt nu? Jag vet inte. Alltså det är något konstigt liknande äcke, ett kackerlacka som man... Väldigt äcklig kackerlacka. Kommer jag söderut här? Jag är på väg söderut nu. Kolla vart jag är. Österut. Brum, bam, bam, bam. Innan jag kan gå söderut. Okej, så att jag ska följa om här är någon stig eller någonting. Skit åt detta hållet. Mm. Jävligt spännande att se. Faktiskt. Men... alltså det här tror du ju var söderut. För att jag satte så... Fan är detta? Är det skiten jag letade efter innan? Ja men, fan. Ja, hej. Nu är vi här. Äntligen. Som jag inte ville till. Nu. Men jag ville för typ en timme sen. Är jag i hörnet? Ja, jag är i hörnet tror jag. Välkommen till vad det ska vara kul nu. Med första avsnittet som jag spelar in med en extern kamera. Så det ska vara kul att se lite kvalitet och hur bra synkat. Det blir lite sådant här. Jag är jävligt, jävligt nyfiken. Jag tror jag har riktat in kameran lite fel här. Men det borde väl gå ändå. Alltså ni vet, jag gick vilse här innan. Eller det var inte förra avsnittet. För att jag klipper nog ihop de här två avsnitten. Men... Nej. Ja, eller gör jag inte det. Men det, alltså där är en sån här, det står Go to Cottonwood Creek. Jag hade helt rätt, där är en sån supply drop inringad där. Campfire smoke där nere till varför är du där? Varför är du inte riktad mot min mun så här? Tack. Jävla mick. Men jag är vid Cottonwood Creek. Det står Go to Cottonwood Creek för att jag hittar trädet. Jag har satt in det. Där är en cache rakt norrut som jag faktiskt inte minns. Om jag har tagit eller inte. Vad har vi norrut? Är ditåt? Ja visst, tusan har jag gjort det. Kan vi ta ner kartan? Kan vi... Ja, visst fan, det var den. Men hur var det jag sprang då? Oh, visst jag har en kamera också. Men alltså, här är Gistanes. Hur? Ah, R som är run. Logiskt. Men nu tittade jag inte på nu tittade jag inte på vart jag sprang. Jag vill inte rikta kameran, rikta om den nu för att då blir det helt fel här sen. Men nu ska vi se här. Längst ner. Okej, ja men då den är ju där då. R. Åh, nu sitter det. Men det är ju någonting väldigt konstigt här. Det har brunnit här ser det ut som. Men alltså det står att jag ska gå hem. Vad fan är det, sumpgas eller någonting? Nu blir jag lite så här nyfiken på vad som har hänt här. Hmm. Ja, det är någon eldsvåda och sånt skit också. Ja, strunt samma. Vi tar oss över hit. Varför ser jag inte där? Ja, men titta, den är öppen. Jag har varit här. Det står protect the fires. Jag har riktat in kartan, saken. Han bok... Tre blund... Va? Råttor? Det var ju lite fel. Så ska det inte vara. Nej, men det är en ny rad. Det var det jag skulle... Är det det jag missade i förra... I allt det där jag höll på med? I've got it now. Good. I spent all day getting you that radio. I hiked to a cash box, lied to a ranger, lied to another ranger. And hopefully you are now holding a clean, untapped radio. Mm. Hopefully. Holy fuck, Henry. We have Svär to inte! Det är mitt jobb. Vad sa du? Va? What the fuck? Va? What the fuck is going on? People are listening to us? I don't know. Jag måste fokusera our på spelet, inte på are you er. Serious? Hmm. Our radios are definitely tapped. That's why I left you the one you just got. Mm. How is this even possible? Det undrar jag med. I don't know, Henry. Jag är väldigt nyfiken på vad som pågår här. You know that I'm scared. None of it makes any sense.
Are there any other lookouts this is happening to? Someone else in on this? Mm-hmm. Anyone? This is just happening to us. Everyone else is fine. Are you sure? Yes. I've tried to bring it up to Chimney Rock, Elk's Fork, and Beartooth Lookout, and every one of them got confused. Asked me if I'm okay and if I need to be relieved. Okay. Fucking state coordinator asked if I was just having lady trouble. So no, this isn't happening to anyone else. Inte snällt. Okej, men... Who is doing this? I don't know who could be doing this. Henry, I've been at this job off and on for 13 years. Oj. Sometimes here, sometimes over near Jackson, a couple times down in Wind River. And nothing like this has ever happened before. Hmm. Am I just making all of this up? I mean, the eavesdropping, the spying, is this... Fuck, are you... Is any of this real? Nu ser jag folk överallt. Du tror att det är folk överallt bara för det. Överallt. Överallt. Maybe I'm just losing my mind. What? Like Julia. What happened to Julia? Nej men, ja, hon blev galen. Hon, ja, berätta. Lost her mind. Her memory. Lost her mind. Det låter som fel. Oh, Henry. And now it's happening to me. Henry. Jag tycker hur... Maybe there was something in the water or our condo was underneath some power lines and you, Delilah, you're not real. Jag tror han skulle säga någonting om en Henry, Indian burial ground her. Eller något sådant. If what were happening to you, you wouldn't even be able to realize it. Nej, det är sant. Okay. Ja. I believe you. Sweetie, I am real. I believe I can fly. As real as the sky is blue. Take a second and then call me back. Oj, vad jag har kablar överallt. Okej. Okay. Call Delilah back. Varför då? Vi ska göra det. Jag ska bara precis testa här för... Ja, hallå! Jag har möblerat om lite smått. Jag ska möblera om mer. Jag vill ha den kameran här ovanför monitorn istället. Eller lite åt sidan, men ändå lite mer ovanför. Men frågan är vart jag ska ha mina ljuskällor då. Men... Okej. Okay. I'm all right. I'm headed towards the site. Vilken site? Keep your head up. Keep your head up. You should have told me about your wife before. Ah, men... I couldn't muster what it took. Mm. I get it. I just wish I would have known. Mm. Men så... Sluta prata! I should have just stayed with her. I wouldn't be in this mess. No. Neither of us would be. Look, you must be close by now. Let me know what you find. Nej, jag är inte close för att jag vet inte vart vi ska gå. För jag hinner inte ta upp kartjäklen för att ni pratar hela tiden. Break into Wapiti Meadow. Då ska vi se här. Var har vi Wapiti? Wapati, pati, piti. Oh shit, you must be close by now, sa hon. Det är ju aslångt. Jag ska norrut, jag ska dit och sen norrut. Oh, herregud. Ja, ja. Run for the... Oh, sorry, igen. For the... Det ser ut som det gick en stig här när jag tittar på kartan. Kan vi komma över vattnet här och hitta den stigen? Nej. Au! Det här jäkla träden som får för sig att vara iväg. Ja, men kolla här. Han är ju helt värdelös på att kliva. Det är inget sätt att komma upp där. Ska vi se om vi går igenom. Klarar du gå här i röken eller så? Är du en sån där cigarrökare som inte har något problem? Hey. I just thought of something not not great. Mhm. What is it? A report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back. Can we... Ah! Snapped. What? Why would you do that? I told you to say the minimum and just keep it vague. I know. And I didn't. I just didn't want to be hassled. And now... Someone probably has a transcript of that entire conversation. Mm-hmm. And oops. I've filed a report that's a blatant lie.
Oh, and those girls are still missing. Mm. Yep. They won't... Fuck, Delilah. Fuck, indeed. We really need to get to the bottom of this. Uh-huh. Titta, the bottom. Går jag ner från backe här. Det värsta med detta här nu. Det är ju mer som kan gå fel eftersom jag kör två olika kameror. Eller inte har kameran kopplat till datorn längre. Hej, är det bergsväg? Ser ut som ett torn eller någonting. Men det absolut värsta är att jag brukar alltid live-redigera. Som här, jag är ute och går. Då vill jag ju gärna pausa spelet medan jag går dit så att det blir mindre att redigera. Vadå, this view? Och här ska vi... Klick. Är du nöjd? Är du nöjd nu? Men det är ju inte... Jag kan inte prata om this view. This view was made for looking... Looking through the boobs. Jag har fått boobs på huvudet. Inte för att jag har ett boob på mitt huvud. Oj, jag har nu gått lite fel här. Vad är det? Jäkla grejen, jag blev skiträdd. Men alltså, vad tusan? Hur har jag hamnat där? Jag har ju skitlångt att gå. Jag tittar söderut. Jag ska alltså... ditåt. Jag är, måste erkänna att jag är väldigt skicklig på att gå fel i det här spelet trots att jag har varit en väldigt duktig orienterare som jag... kan tänka mig, jag minns inte om jag kan tänka mig att jag har pratat om det i någon gång tidigare. Det är någonting uppåt där. Okej, här kan vi, nu ska vi se här. Nu kan jag gå höger eller vänster. Nej, det kan vi inte alls. Men vi ska höger för att det var typ där jag kom ifrån. Jo, nej, det blir lite svårt när jag inte kan live-redigera för att lite svårare att ha koll på slutresultatet, hur långt klippet blir. Den är ju redan attachad. Så det är bara precis att klättra ner om jag är på väg åt rätt håll. Det vet ju inte jag det. Återstår att se. Going down. Det låter som att jag gör någonting väldigt, väldigt annorlunda. Jag är på rätt väg nu. Jag fattar inte hur jag kan bli så förvirrad. Vi ska fortsätta ditåt. Jag tittar väl västerut nu. Ja. Vi ska fortsätta ditåt, sen är det skitsamma. Men det är bara att följa den här stigen. Hela tiden. Då gör vi det. Ja, nej, det är som sagt mer som kan gå fel. Man har fler apparater som kör. Men det är kul att testa. Det är kul att utveckla som YouTuber. Nu det är ren otur att den här inte ville fungera med datorn så som jag ville att den skulle göra. Jag vill ju ha den som webcam. Jag tror jag vet var vi är, så att vi går vänstra hållet här denna gången. Fast det är väl lite skitsamma, tror jag. Ja, man kommer inte något håll. Har jag inte varit, den är stängd, så har jag inte varit där. Tycker jag att jag hör saker runt mig i skogjäken igen? Ja, öppna den. Ja, men här har jag nog varit då. Ja, men det är han ju. från den här museumfilmen, tycker jag det liknar. Men det är det säkert inte. Oh, grönt vatten. Har Hulken kissat i vattnet? Har Hulken urinerat med sin... nej. Ska vi inte gå in på. Men jag borde ju faktiskt vara närmast snart, tror jag. Alltså jag önskar han kunde spurta lite mer den här knubbisen. Faktiskt. Vista. Hasta la vista. Kan inte prata om den heller. Fel knapp igen. Hej lilla självlysande flygskiten. Ska jag kolla på kartan så att jag vet om jag är vilse igen. Ja, det är nog bäst. Jag ser inte ens... Nej, men har jag hamnat där? Jag vet inte hur jag lyckas, seriöst. Jag vet inte hur jag lyckas. Måste jag gå österut? Och tillbaka hela vägen?
Vet ni vad jag gör då? Då avslutar jag avsnittet här, för att jag kommer ju lägga på detta på mitt andra avsnitt. Så ta ett hårdare och ses igen i nästa avsnitt, och då ska jag ha hamnat rätt. Adjöken, unga fröken.